Ja, då står vi här med segraren av Isaberg Open, hosted by Patrik Sjöland, Mark Flint Hastrup. Stort grattis! Många tack! Hur har spelet där ute varit under den här veckan? Ja, men det har varit... Jag startade riktigt gott. Spelade gott i första runda och andra runda också. Ja, stora delar idag, men jag kämpade lite till sist. Men det har varit, ja, som sagt, gott. Jag har puttat gott och jag är bara glad. Det är din andra seger på Nordic Golf League i år. Vad är det speciellt som har fungerat så bra? Jamen jag har haft funnit några riktigt goda tankar tekniskt. Det är helt säkert för tid till grin att jag har blivit bättre i år. Fått några riktigt goda tankar i löpet av vintern. Och en god väg jag arbetar på med tekniskt, så det är för tid till grin att jag har blivit bättre. Och det har varit stabilt och det var speciellt också att vinna slagspel. Jag vann hullspelen och jag kan godt mærke der er forskel når man går ned af de sidste par huller i slagspel, og jeg vidste det var tæt, så blev lidt nervøs, men det var dejligt. Er der någon speciell tävling nu i slutet av säsongen som du ser fram lite extra emot? Jag vill meget gerne med i Made in Denmark. Så det håber jag på, och så at, jamen, alle sammen. Jeg glæder mig til at komme tilbage til Junghusen sidste år. Kommer du kvala till Europatouren? Qualifying to European Tour? Till turskole eller det hoppas jag. Det kunde vara dejligt. Alltså det är ju den stora dröm för i år, det är ju det där målsättning, det är att spela en god turskole. Och så ellers så är det ju att sluta i topp 5 här på Nordic League, så man spelar Challenge Tour till nästa år. Det är ju oss. Det är de två stora mål, ja. Stort lycka till och grattis till segern. Många tack.